Nätterna var långa och dagarna ännu längre. Alltså själva låten handlar väl liksom lite om att när man har varit på en mörk plats av olika anledningar och känner att man ja, men vågar börja älska och lita på sig själv igen. Det blir väl liksom lite så här glad till, alltså man börjar väl väcka liv. Man kanske har varit helt så här matt typ. Mm. Men och sen så bara okej, okay, hitta lite inspiration, hitta lite liksom, man kommer igång. Jag skulle säga att den passar mig väldigt bra där jag är i livet just nu. För du har precis varit med om ett breakup, Hanna, eller hur? Ja, kanske. Men har du haft det med dig när ni skrev den här låten eller skrevs den tidigare? Ja, den här skrevs faktiskt tidigare. Men jag skulle säga att den här låten, för mig så symboliserar den liksom flera olika perioder jag har haft. Mm. Man kan ju tänka väldigt många olika scenarier, så det kan ju handla om en relation, det kan handla om en själv eller en liksom, vad som helst. Alltså självklart så är det alltid upp och ner och det finns positivt och negativt med det. Men det lär väl komma i min musik längre fram, så ni får lyssna på det om du vet exakt. Men så det kommer höras i din musik framöver? Ja, det kommer absolut. Men jag har faktiskt inte hunnit skriva så jättemycket i och med att jag har varit och giggat hela sommaren. Så att det är väl... Men det finns mycket olika känslor att ta av när jag ska hoppa in i studion nu. Känner ni varandra sedan tidigare eller vad är det som har fört er samman? Nej, vi känner inte varandra. Alltså, vi hängde ju första gången när det var i studion. Liksom. Ja. Och då var det liksom, det var egentligen Universal som hade något här typ camp för tjejartister liksom, som de har. Mm. Och så var både du och jag hade inte så mycket tid den här dagen tror jag. Vi var sena. Liksom, så, så då blev det att vi två fick sitt eget rum. Ja, jag vet inte om det var tanken. Jag tror att det var tanken. Ja. Ja. Det blev jättebra. Ja. Men då, vi hann skriva en refräng i alla fall och sen så fick vi fortsätta på den. Vad händer framöver för er två då? Blir det fler låtar under hösten eller hur ser det ut? Jag släpper en singel i oktober. Den heter Fan vad dyrt och jag är fett taggad på den. Alltså. Det är typ min favorit hittills. På riktigt liksom. Nice. Ja. Jag släpper en låt i oktober men det är hemligt. Så jag får inte säga någonting. Men jag kan säga att det är jättekul. Tycker jag. Det är jävligt stort. Jag tycker också det är jättekul.